Varför ska man som lärare rösta på Vänsterpartiet just? För oss är skolan en av de viktigaste frågorna som vi har framåt. Och vi har ju infört det som är världsunikt för Sverige, nämligen marknadsskolan. Och det vill vi organisera om och ta kontroll över skolan och göra den statlig och se till att lärarna får tillbaka den status och autonomi som gör att de kan göra sitt jobb på ett mycket bättre sätt. Så att jag tror att man har allt att vinna på att som lärare att rösta på Vänsterpartiet för att få tillbaka en jämlik och bra skola i Sverige. Är det den frågan om huvudmannaskapet som är er viktigaste skolpolitiska fråga? Marknadsskolan skulle jag säga innehåller flera olika delar. Vi vill göra om skolpengssystemet. Vi vill förstås inte att man ska kunna göra vinster i skolan. Vi vill inte att det ska vara en kommersiell verksamhet. Lärarna ska kunna ägna sin tid åt att utbilda. Det ska finnas annan personal i skolan som gör de andra delarna som eleverna behöver. Socialtjänsten måste fungera. Det ska finnas skolkuratorer. Det ska finnas kringpersonal som så att säga gör att läraren kan fokusera på sin verksamhet. Jag inbillar mig att det är därför man vill bli lärare. För att man brinner för att undervisa. Varför kan inte det där ske då i det system som finns idag, där det finns företag som tjänar pengar på skolan? Därför att vi har fått en kundverksamhet i skolan som inte passar sig. Vi vill att lärare och rektorer, det ska vara statliga tjänstemän, ämbetsmän, om man säger så, och inte vd:ar och försäljare. Och läraren ska inte ägna sin tid åt att bråka med föräldrar, så att säga, som tycker att man ska få någonting som kund i verksamheten. Ni har ju föreslagit en folkomröstning om vinster i skolan. Mm. Varför folkomröstning? Därför att det finns ett så starkt och tydligt tryck bland svenska medborgare idag att den marknadsskola som vi har introducerat, som inget annat land har följt efter, oavsett om det är ett vänsterstyrt land eller ett högerstyrt land, att förändra den. Och det handlar om varje år, så att säga, börjar ju nya generationer i skolan. Det är så viktigt att omorganisera och förändra marknadsskolan till en jämlik och statlig verksamhet. Att vi tycker att man ska ha möjlighet att i den frågan så att säga, uttrycka sin åsikt och förändra här och nu oavsett vilket parti man röstar på. Är du säker på hur det skulle gå en sån omröstning? Nej, det är jag inte. Men som det ser ut nu så är ju 97% av lärarna vill inte ha marknadsskolan. Och jag skulle säga att de har ju hög insyn och kunskap i frågan. Och vet mycket om hur vi skulle behöva organisera det här på ett bättre sätt. Och sen är ju 70-80% av svenska folket vill ju inte heller ha det. Så att man kan ju se en indikation åtminstone. Marknadsskolan är ju en del av det där. Men som sagt, ni vill ju förstatliga skolan. Så att även så att säga, ta ifrån kommunerna det huvudmannaskap som de har idag. Varför det? Vad är det som inte fungerar idag? Hur ska det funka i en förstatligad skola? Vi ser att vi får en ojämlik skola och de kommunala budgeterna ser så olika ut. Det är viktigt att alla partier är överens om att vi ska ha en jämlik skola. Det här kompensatoriska tar ju vi fasta på. Det är skolan som ska försöka utjämna livschanserna. Det är därför vi har en offentlig samlande skola. Och det tror vi förbättras av att den är statligt styrd och lärarna kan få den liksom, status som de behöver ha i den här verksamheten. Du ska få en liten fråga direkt från en lärare här som vi har med oss. Så du ska få se en liten film där han ställer en fråga till dig. Hej Norsi, jag heter Niklas Mörk och har jobbat som lärare sedan 2004. Jag undrar hur ni ska se till att lärare i alla ämnen kan välja läromedel och köpa in läromedel till sina elever i alla skolämnen för att kunna möta kursplanernas intentioner. Det är en väldigt bra fråga. Det har ju varit en stor diskussion om skolmedel
och att den är underfinansierad, att vi behöver det. Och ibland försöker vi till och med ersätta med digitalisering och tror att det ska, så att säga, förbättra situationen. Det handlar mycket om resurser. Vi vill ju dels att det riktas efter behov. I det system vi har idag kan vi inte rikta pengar. Vi kan inte veta riktigt vad pengarna går till. Och det kan inte jag stå och säga till Sveriges skattebetalare att det är så. Utan vi måste ha kontroll på det. Och på det sättet kommer de pengar vi lägger på läromedel att gå till läromedel och inget annat. Ni vill ju också ta bort det fria skolvalet och införa en mer närhetsbaserad princip. Det finns ju inte ett fritt skolval idag, utan vi har ju ett kösystem i Sverige. Så att säga att det skulle vara helt fritt, så är det ju inte. Utan har man inte ställt sig i kö, då kan man inte välja vissa skolor. Vi vill ju inte att köer ska finnas överhuvudtaget, utan man ska ha en enhetlig samlande intag i kommunerna. Då kan alla, så att säga, komma in på samma sätt. Och det är klart att som förälder ska man kunna uttrycka en preferens om vilken skola man ska gå på. Men det måste vara ett mycket mer jämlikt intag utan köer. Man kan också läsa på er webbplats att ni vill prioritera att få tillbaka lärare som har lämnat läraryrket för någonting annat. Mm. Hur ska man göra det? Ja, men vi bedömer ju att det är arbetsvillkoren i svensk skola som inte fungerar. Det talas ju om new public management. Lärarna får ägna mer tid åt att fylla i blanketter och göra uppföljningar än att göra den här, liksom, förbereda undervisningen och lärandet. Och det, allt det, här, det vill de här... vi ta bort. Överbyggnaden av administration. En person som har gått en så lång utbildning har mycket stor kunskap om vilket är det bästa sättet att lära ut kunskap till våra elever. Så vi vill skifta, liksom, från new public management och kontroll, där vi ska tro att vi genom olika pinnar ska kunna kontrollera att det blir rätt. Ta bort vinstintresset och se till att lärarna får en mycket hög tilltro från politikernas sida att göra det som de är välutbildade för. Om du fick välja en sak i skolsystemet som du kunde ändra på bara så här över en natt, vad skulle det vara för någonting då? Ja, men det är väl att förändra skolpengssystemet så att det är, man kan rikta pengar till behoven. Och inte ha ett, liksom, generellt skolpengssystem. Men i grund och botten att få bort hela marknadsskolan. Tre snabba har vi. Ja, nej. Ja eller nej, ska jag säga. Okej. Okay. Ja och nej, kan jag säga. Många försöker svara ja och nej. Men okay, försöker jag svara ja eller nej istället. Statligt huvudmannaskap. Ja. Vinstuttag i friskolor. Nej. Ska det vara svårare att anställa obehöriga som lärare? Ja, kanske. Det får inte bli något man gör för att tjäna pengar. Ja. Ja, kanske. Mm. Tack. Tack.